Hejsan, mitt namn är Niklas Andersson och jag jobbar som planarkitekt i Åstorps kommun. Jag ska berätta lite om detaljplanen för fastigheterna Nyvång 127 och 130 som just nu är på samråd. Just nu är detaljplanen på samråd. Detta innebär att vi har tagit fram det första förslaget till detaljplan. Under samrådet samlar vi in synpunkter från grannar, myndigheter, organisationer och andra kommunala förvaltningar. Därefter omarbetas förslaget innan det skickas ut till alla igen under granskningen. Sedan slutarbetas förslaget innan detaljplanen antas. Sedan har sakägarna möjlighet att överklaga. Vi börjar att titta på vad som är de grundläggande förutsättningarna för planområdet. Planområdet ligger strax norr om Nyvångs samhälle. Det avgränsas i söder av ett nybyggt bostadsområde, i öster av Ekdalsvägen och i väster Nyvångs rekreationsområde. Planområdet består idag av jordbruksmark med lite ängsmark i söder. Detaljplanen följer den kommunala översiktsplanen där området pekas ut som ett större område för sammanhängande bostadsbebyggelse. Inom detta kan även service som skola och förskola upprättas. Det framhävs dock att det är viktigt att beakta riksintresset för kulturmiljö som omfattar Nyvångs samhälle. Mer om detta senare. Det finns en befintlig detaljplan för området. Denna anger att inom den nya planen får det idag upprättas bostäder, natur, parkering samt gata. Det finns bestämmelser om fasadmaterial och takmaterial för bostäderna. Inom natur finns bestämmelser om bollplan, GC-väg och skyddsplantering. Planområdet slutar neråt mot nordöst från Nyvångshögen med en stor lutning i nordöstra hörnet. Lutningen fortsätter nordösterut över fastigheterna Nyvång 1, 312 och 111. Avrinningen avslutas i en sänka på Nyvång 111 där höjden går ner till 10,6 meter. Det konstaterades i en geoteknisk undersökning att i västra delen av undersökningsområdet hade grundvattenytan påträffats ytligt. Och detta i kombination med den täta leran gör att det västra området inte lämpar sig för omhändertagande av dagvatten. Hela planområdet omfattas av riksintresse för kulturmiljö. Nyvång är en industrimiljö som speglar den nordvästskånska stenkolsindustrins betydelse. Detta innebär att detaljplanen måste utformas med detta beaktande. Idag finns det ingen anslutningsväg till planområdet, även om det finns en detaljplanelagt väg genom den detaljplan som råder över området. I befintlig detaljplan är Ekdalsvägen planlagd som GC-väg. Ett illustrationsförslag har tagits fram för förskola, natur och bostäder ska utformas. Det är viktigt att påpeka att detta är en tidig vision av hur det skulle kunna utformas enligt detaljplanen. Vi ser här bostäder till höger med 8 nya villor med fasadmaterial och takmaterial som ska smälta in i omgivningen. Fastigheterna får styckas i maximalt 1200 kvadratmeter och minst 500 kvadratmeter eftersom detta är rådande i Nyvångs samhälle. Den stora byggnaden centralt är den maximala storleken som förskolan får ha. Denna placeras i öster på tomten för att ge utemiljö mot Nyvångs rekreationsområde som ni ser till vänster. Det finns en gata som tar sig från Ekdalsvägen och in i planområdet och förser förskola och villor med trafik. I söder är ett naturområde som kan ta emot dagvatten från planområdet. Grönområdet i söder ansluter till Nyvångshögens rekreationsområde och fortsätter vidare genom det planerade bostadsområdet Skönbäck när detta byggs ut. Ett naturstråk går även norrut för att dagvatten ska kunna ledas vidare.
Huvudvägen in har en vägbredd på 6 meter med en gångbana på 2,5 meter som ni ser i sektionen A till A. Denna leder till en vändplats på 23 meter med parkering för avlämning av förskolans barn. Detta ser ni i sektion B till B. Gatan fortsätter vidare men är då bara avsatt för personal och transporter. Här finns ytterligare parkering för personal och en vändplats på 13 meter med lastzon för transporter. Detta ser ni i sektion C till C. Cykelbanan föreslås vara helt separerad från biltrafiken och går i det södra naturområdets kant och sedan upp längs gatan för personal in till entrén. Det föreslås även en lokalgata för bostäder. Idag omfattas planområdet av fastigheterna Nyvång 1-27 och 1-30. Dessa föreslås ombildas till en fastighet för förskolan, en fastighet för naturområde och allmänna gator samt en fastighet för bostäderna. Därefter kan bostäderna styckas av vid försäljning av tomter. I ett första steg ska alla fastigheter ägas av Åstorps kommun som sedan kan sälja bostadsfastigheter till privatpersoner. När den befintliga detaljplanen för Skönbäck byggs ut kommer en huvudväg skapas och Ekdalsvägen föreslås istället bli cykelbana. Därför visar vi här att det fortsatt kommer att fungera utifrån detta. Nu ska vi titta på hur vi i plankartan reglerar så att det blir ett så bra område som vi har tänkt oss. Så här ser plankartan ut och alla bestämmelser som ni ser i kartan och till höger i planbeskrivningen är juridiskt bindande. Så här ser den alltså ut. Vi börjar med natur. För att reglera att yta finns inom planområdet att ta om hand dagvatten avsätts ett naturområde. Det är ett område för dagvattenledningar som avsatts i tidigare detaljplaner har bedömts vara för litet och därför avsätts ett större område för natur där breddning kan ske på naturmark istället för kvartersmark. Även ett större område för natur har inkluderats från tidigare gällande detaljplan. Detta för att inte föregående detaljplans egenskapsbestämmelse för gång- och cykelbanor samt bollplan ska brytas av den nya förskoletomten eller dagvattenhantering och skapa egenskapsbestämmelser som blir svåra att genomföra. Vi har också gata. Det är en bestämmelse för att säkerställa att personal, besökare och transporter kan ta sig till förskolan och bostäderna. Vi har bestämmelsen S som står för skola. Bestämmelsen är då för att kunna lägga en förskola inom planområdet. Planbestämmelsen är inte preciserad för att kunna möjliggöra flera olika typer av skolverksamhet i framtiden om behovet skulle förändras i Nyvångs samhälle. Vi har också B för bostäder. Den tidigare detaljplanens användning för att stå över och möjliggöra bostäder. Vi har också egenskapsbestämmelser för allmän plats. En av dessa är då fördröjning, som betyder fördröjningsmagasin för dagvatten med en volym av 150 kubikmeter minst. För att reglera dagvattenbehovet från förskolan kan omhändertas, vilket har räknats till 150 kubikmeter vatten. Vi har också en bestämmelse U1 som då är för att säkerställa att underhåll kan ske av allmännyttiga ledningar under marken. Vi har också egenskapsbestämmelser för kvartersmark och där har vi D1 9000 som då betyder att minsta fastighetsstorlek är 9000 kvadratmeter inom användningsområdet. Detta är för att säkerställa att det finns tillräcklig friyta för förskolebarnen. Och därför sätts en minsta fastighetsstorlek på 9000 kvadratmeter som gör att fastigheten inte kan styckas av. Vi har D1 500 som då är att minsta fastighetsstorlek är 500 kvadratmeter inom användningsområdet. Vi har också D2 1200 att största fastighetsstorlek är 1200 kvadratmeter inom användningsområdet. Detta är då för att fastighetsstorlekarna ska smälta in med de fastighetsstorlekar som finns i kulturmiljön i Nyvång.
Vi har också en högsta nockhöjd på 11 meter för förskolebyggnaden. Detta för att kunna bygga en förskola i tvåplan. Vi har antal våningar som byggnaden får uppföras i som gäller för bostäderna. Det är en bestämmelse som har förts över från tidigare detaljplan och det är för att bostäderna inom Skönbäck ska uppföras på samma vis. Vi har E1 som är att E1 15 som är att största byggnadsarea är 15% av fastighetsarean inom användningsområdet. Detta är för att det ska finnas tillräcklig friyta för förskolebarnen och därför begränsad byggnadsarean till maximalt 1500 kvadratmeter. Om förskolan bebyggs i tvåplan skulle det möjliggöra en förskola på 3000 kvadratmeter. Vi har O1 som är O1 45, att takvinkeln ska vara 45 grader. Detta är för att bostäderna ska stämma överens med kulturmiljön i Nyvång och kringliggande bebyggelse ska uppföras med takvinkel 45 grader, vilket skapar en brant gavel likt bostäderna i Nyvångs samhälle. Vi har O2 som är att takvinkel ska vara mellan 15 och 50 grader inom användningsområdet. Ett helt platt tak skulle inte smälta in i omgivningen runt planområdet och därför ges en bestämmelse om takvinkel. Det är också så att för att solceller ska kunna upprättas effektivt måste taklutningen vara minst 15 grader och maximalt 50 grader. Och detta gäller då på förskolan. Vi har också Q1 som är en bestämmelse om att bebyggelsen ska utföras med särskild hänsyn till kulturmiljön och att samråd ska ske med länsstyrelsen. Detta är då för bostäderna. Vi har också F1, att fasader ska utgöras av puts och eller tegel med mindre inslag av trä och garage, förråd får vara i trä och att tak ska utföras i taktegel eller betongpannor. Detta är då för bostäderna och är som sagt för att det ska smälta in i kulturmiljön i Nyvång. Vi har B1, att minst 80% av marken ska vara genomsläpplig. Och det är för att förskolans utemiljö ska kunna ta emot dagvatten så sätts då en bestämmelse om att största delen av fastigheten ska ha genomsläppligt material. Vi har B2, minst 50% av fastighetsarean ska vara genomsläpplig. För att bostäderna som upprättas ska präglas av Nyvångs kulturmiljö med trädgårdsstaden som ideal ges området en bestämmelse om att minst 50% av bostadsfastigheternas tomt ska vara genomsläpplig. Detta bidrar även till att infiltrera dagvatten inom bostadsfastigheterna. Sist skulle jag vilja visa lite bilder på hur det skulle kunna se ut i det här området efter detaljplanen vunnit laga kraft. Övre vänster ser vi mot förskolan och vägen ner för transporter och personal. Övre höger ser ni villorna och den lokala gatan. Nedre vänster ser ni förskolan från utemiljön. Nedre höger ser ni förskolan med lasson, parkeringar, utemiljö och lite av naturområdet. Övre vänster ser ni det lilla dagvattendike som går norrut. Övre höger ser ni naturområdet i söder mot villorna. Nedre vänster ser ni området från Ekdalsvägen med Nyvångshögen i bakgrunden. Nedre höger ser ni en nattbild mot förskolan. Och detta är som sagt hur det skulle kunna se ut enligt den rådande detaljplanen. Exakt utformning kommer komma senare. Detta har då varit en genomgång av detaljplanen för Nyvång 1.27 och 1.30. Om ni vill ha mer information finns det på kommunens hemsida. Tack så mycket!